Nej, det kan jag inte säga att vi har fått. Jag hade hoppats på, vi har sökt pengar i 2 gånger att kunna stödja museets verksamhet, men tyvärr har vi fått avslag, trots att det är väldigt många i Rydebäck som tycker att museet är viktigt, inte minst skolan. I kriget, då var det väldigt svårt att vara.